Okej, kära tittare, nu är vi på Djurgården i Stockholm. Vi står utanför Cirkus där de alldeles strax kommer dela ut guldknappen, damernas världs modepris till årets modeskapare. Det här är ytterligare en fest under modeveckan i Stockholm. Jag håller på att gå av, frysloppor över hela huden, jag är helt pillrig i kroppen. Nu kör vi, det här är en fest. Häng med! Gör du hattar? Yes! Är det en hatt du har på dig? Nej, en liten hatt. Det är vad? Moaf. Det här är ingen hatt, mina kära vänner. Det är en moaf. Nej, moaf. Det är grundläggande inom fashion. Titta nu. Det är ingen myggnät. Det är ingen hatt. Det är moaf. Det är fashion, säger jag. Absolut. Kolla här. Vad jag hittar under en liten sten. Alex Schulman. Ja, jag vet inte, det ska inte vara så att vi ska inte mobba varandra på tusen apor, men kära tittare, fashion bor inte här. Hörrni, tittare, jag ska förklara sen, ni vet inte vilka de här gamla människorna är. Jag har väldigt unga tittare, ja. Så jag känner inte till Carl-Jan och Alexandra. Carl-Jan slips, det är alltså en primörslips på hösten, vad säger vi om det? Ja, den är väldigt bra. Nyttig. Året runt. Jättebra året runt. Men det är så lite purjolök, lite chili, lite morötter och svartrot. Ja. Tack så jättemycket Carl-Jan och Alexandra Charles. Det här, mina vänner, de människorna var möjligtvis stilikoner för 50 år sedan. Vi stryker ett streck över det. Vi går vidare. Kiwi Boylund. Kiwi Boylund. Berätta om din outfit. Jean-Paul Gaultier. Jean-Paul Gaultier. Rakt igenom. Det har ni inte råd med där ute i stugorna. Eller hur? No. Pekar vi finger. Det har ni inte råd med. Du är chefredaktör för King. King. Precis. Jag har blandat ihop King och Café. Förlåt. Ja, det får vi ta om. Hej. Style by Mats. Mats. Mm. What makes you go god this fall? Ja, du. Den som ändå kunde svara på det. Det är nog min flickvän som ska svara på det. Om jag får låna din Pride hoodie så kommer den här kvällen bli helt galen. Okej, bli... får jag låna din kavaj? Absolut. Okej, nu är vi här. Lite kort där, men det är bra för då ser man Rolexen bättre. Men det blev inte så tokigt det där. Hur känns det här då för dig? Det här känns jävligt illa kan jag säga. Okej, vi drar. Tack så mycket. Oj.